Hej och varmt välkomna allihopa. Vad kul att så många är här och intresserade av det vi har att prata om. Jättetrevligt att ha er här. Vi är några delar av Blues Wonderlands arrangörsstab som är här idag och tänkte prata lite om vad helt enkelt vi har lärt oss av att arrangera det här livet. Vad vi har gjort fel, vad vi har gjort rätt ibland och hur det sen har förhoppningsvis blivit bättre över tid. Jag heter Jon. Med mig har jag Jocke, Tobbe och Ki. Och vi har lite olika punkter att prata om. Och sen har vi också två arrangörer som inte kunde vara här. Tom och Niklas. Men de är med oss in spirit. Så, vi kan ta nästa slide. Vi har satt en jättekonstig halvteknisk lösning. Är det så det funkar? Det där är den. Okay, ja, bra. Du har anteckningar där. Utmärkt. Jag vet hur många här som, vissa här har uppenbarligen varit på BBR förut. Och vissa känner jag igen. Men för er som inte kanske vet vad det är för någonting vi gör, så tänkte jag bara en snabb genomgång hur det har sett ut genom åren. Och Bloodsman Reloaded är ett löst kampanjlive som började 2014. Och när vi säger löst kampanjlive så tänker vi att det handlar om att vi vill att förra årets live ska påverka nuvarande årets, men inte allt för mycket. Så att det händer liksom typ att om den här faktionen vinner, om du får det här huset ett annat namn. Eller en annan person får intäkterna från baren på den här platsen. Eller de får döpa om. Eller att någonting händer i fiktionsvärlden som orsakar groll i nästa kampanj. Men att det skulle liksom inte vara bärande att samma grupp dyker upp igen och vill göra liksom sin grej. Så att små effekter men som ändå är märkbara. Och liksom är kul för den grupp som vinner livet. Och vi tänker oss att Blodsman ska vara liksom ett hårt postapokalyptiskt romantiskt live. Katastrofen ska ha kommit och det ska ha varit coolt och läskigt. Men vi vill liksom inte dela med kanske allt det här jobbiga som det innebär. Så vi bara lämnar sånt borta och tänker sig att vi har accelererat in i en postapokalyps där allting är neon. För att uppenbarligen är vanliga glödlampor svåra att göra. Men neon finns kvar. Och allting är liksom syndromantiskt också. Så att vi vill ha känslan att man går och så i bakgrunden finns det alltid en syndslinga som gör allting lite läskigare. Eller lite coolare på något sätt. Vi försöker lägga också sen sommartid i höst. Och vi har hittat ett jättekult område i Strossa som ligger i västmanländska skogen. Bit norr om Örebro. Och anledningen till att vi försöker lägga det vår tid i höst är helt enkelt för att mycket av livet är utomhus. Det är råa fabrikslokaler, det är containrar. Och eftersom vi har någon slags postapokalyps så är det också lätt att folk klär sig i ganska trasiga kläder. Så vi kan liksom inte köra ett vinterlive, då skulle alla våra deltagare förfysa. Vi har nästan haft de problemen ändå. Trots att vi försökte ligga i tid i september. Och vi försöker också träffa fullmånen varenda gång vi arrangerar. Och det här är dels för att vi tycker att det är kul. Men också för att, som sagt, ett nedlagt gruvindustriområde. Vi behöver att folk kan se vad de gör på natten. För det där området är livsfarligt när det är dagtid. Och om det då inte finns en måne som lyser upp vad folk gör för någonting så riskerar vi ännu större personskador. Så dels coolt, men också väldigt användbart. Vi började med typ 200 deltagare och har sedan dess ganska sakta växt till 700 förra gången. Och det är väl det som vi tänker göra till ett megalistiskt... Megalitiskt? Vem hittade på det här ordet? Tror jag. Han hittade på det ordet. Panik när vi ska göra en presentation. Vi kan nästa, tack. Och för att prata lite om hur vi gör det här så har vi några punkter vi tänkte gå igenom. Story, allmän designfilosofi, spelmekanik, spelledning, teknik och teknisk visita och community management. Och som en disclaimer här, det vi pratar om är det vi har lärt oss, det som är specifikt för oss, för vårt område, med den deltagarbas vi har. Vi säger inte att det här är applicerbart på allting ni vill göra med era live, eller allting ni har tänkt om att göra med andra live, utan det här är det som vi har upplevt och som har funkat och inte funkat. Och om ni kan dra lärdom av våra misstag, fantastiskt. Kan inte det så hoppas att vi är ganska underhållande på något sätt, eller att vi åtminstone har coola bilder. Och om det dyker upp frågor... Så kanske vi förhoppningsvis har lite tid efter det här är klart. Och ta det här inne, någon slags Q&A. Har vi inte det så hänger vi ute i kaféet. Får ni gärna hugga oss där. Men så frågar jag gärna i slutet om det finns tid till det. Med det sagt, över till Ki för att prata story och allmän design. Hejdå. Innan vi pratar om lite mer specifika saker som har specifikt med blodspann att göra, tänkte vi prata om lite mer generella lärdomar vi har åsamkat oss över åren. Vi presenterar det här för er utan innebördens värdering. 1.
omfamna hypen. Live sen som bekant är typ 75% i huvudet på de som lajvar. Alltså, ju roligare de tror att de kommer ha, ju roligare kommer de att ha. De vill ha kul, så låt dem liksom svara upp på deras hype. Ta, kommunicera till dem på samma självsäkra, optimistiska och positiva sätt som de kommunicerar till dig. Men det är viktigt att komma ihåg att en hype är inte samma sak som lögn eller överdrift. Hype är bara det du faktiskt har, vilket leder oss till poäng 2. Omfamna frasen manage expectations. Hantera förväntningar folk har. Var öppen och realistisk med vad livet och området kan göra för folk. Lova igen bara det du kan hålla. Och om förutsättningar för någonting du har lovat förändras, berätta det för folk. Det är mycket bättre att göra någon besviken idag så att de kan ta hänsyn till de förändrade sakerna och göra någonting åt den nya verkligheten än att de blir besvikna och känner sig förrådda på plats och inte kan göra någonting åt saken. Det är också viktigt att ha koll på sina egna förväntningar. Eller att veta vad man själv kan, vad ens deltagare kan och vad området kan göra för en. Inga, överdriv inte dina hopp. Håll dem realistiska. Och en bra sak för att hålla eventuell hybris och övertro på plats är att omfamna fruktan. Det är vår odelade upplevelse att ju oroligare och nervösare vi är för allting som kommer och kan gå fel, ju troligare är att vi kommer att ha byggt en plan för att lösa problemet. Och vi även, ju oroligare vi är, troligare är det också att vi har mött våra deadlines, budgeterar bättre och generellt bara gör ett bättre live. Det är också bra med rädda deltagare. För en rädd deltagare anmäler sin tid, betalar sin deltagaravgift och gör sitt bästa för att lära sig alla regler. Anmäla sig i tid har väl inte varit det största problemet i för sig. Inte längre. Första var inte på samma sätt. Sen omfamnade vi hypen. För att sammanfatta lite grann. Lova mindre. Leverera mer. Ingen blir besviken om vi hittar lite extra överraskningar, men alla blir ledsna om någonting du lovade inte händer. Som exempel, om jag bjuder er på fika och säger att bra, jag kommer att ha 7 sorters kakor på det här fiket, det kommer bli skitnice. Och så kommer ni dit och konstaterar att här finns bara 3 sorters kakor. Någon har ljugit för mig, jag är inte nöjd. Men om jag säger kom på fika, det kanske blir några kakor också, för att se vad som händer. Och nu kommer dit där det finns 3 sorters kakor. Då är det jättekult, det är fler än en. Så den här saken som var källa till besvikelse är en källa till glädje. Kakor. Bra. Nu säger jag frasen på engelska också, vi har förberett för det. Det är på whole thing. Under promise, over deliver. Under promise, over deliver. Sen har vi det där med att jämföra sig med andra. Gör inte det. Det blir bara dåligt. Antingen så mår man själv dåligt för att man inte är lika cool som den andra grejen. Eller så säger man någonting taskigt av andra människor som har jobbat jättehårt för att göra en sak som du inte tyckte var sådär jättetuff. Men den är tuff för någon. Liksom. Släpp det där. Allt är bra. Så. Nästa. Nu ska vi lämna ut det Jag tänkte vi ska prata lite grann om det här med konceptet med huvudintrig på live. Eftersom att de flesta liven har ju någon form av huvudintrig som opererar över livet eller bakgrunden för livet. Vad vi har fångat upp egentligen är väl att huvudintrigen, den ska, liksom, den ska tjäna livet, den ska liksom inte låsa ner deltagare. Vad vi menar med det är att vi försöker undvika att skriva huvudintriger som är hyperlinjära, där det är liksom en viss röd tråd som kan vara svår att hitta eller svår att förstå. Det kanske bara är en viss liten del av
var vissa grupper som fångar upp på den, och att den liksom är hyperlinjär, att den är svår att hantera. Idén med en huvudintrig är väl egentligen att den ska motivera, alltså, spelledargrupper som finns för att liksom motivera andra deltagare till spel, och övriga deltagare att komma igång och börja rollspela med varandra, så att de har liksom en, någon sorts morot som för dem framåt. Och hur de här spelledargrupperna egentligen ska liksom göra det här. Det är ingenting som vi säger att ni måste följa liksom ett slaviskt schema och ni måste göra exakt de här sakerna. Vi försöker liksom inte toppstyra, utan att man kan ta en spelledargrupp och så kan man förklara att huvudintrigen ser ut på det här sättet. Den är väldigt simpel. Och använd den efter er egna bästa förmåga att kunna dra in andra spelare i spel. Och sen så hur ni sen gör det, det är helt upp till er. Ni får göra precis som ni vill, för ni är inte här för att liksom lajva efter er eget huvud i alla fall. Man ska kunna gå på ett live och känna att man kan liksom göra vad man vill. Man kan kunna liksom delta och ha kul utan att liksom på något sätt vara liksom, ja, nedlåst av huvudintrigen. Man ska också acceptera att när man gör live, så det är i alla fall på Blodspann, det är inte en spektakulär Broadway-show vi drar igång, utan att det är, huvudintrigen kan uppfattas som ganska tändig av oss, av någon annan. Och då behöver man liksom inte känna att man behöver liksom skapa någon form av karaktär som man själv tycker är liksom fåning på något vis, utan att man kan liksom välja att jag kan vara precis den karaktären som jag vill spela i liksom den här postapokalyptiska settingen. Det finns liksom ingenting som håller mig nedlåst i det här. Men det finns ett par punkter som vi tror är viktiga, och det är alltså att en huvudintrig ska vara robust. Det betyder alltså att när man skriver den så ska den vara liksom så pass hållbar att oavsett hur deltagarna liksom lajvar mot huvudintrigen så ska den inte kunna gå sönder. Man ska aldrig behöva känna att oj, vi måste stoppa lajvet eller pausa eller rulla tillbaka någonting eller springa och hämta en deltagare upp och säga nej, fy fy. Det som ni lajvar iväg på här, jag vet att ni hade jätteroligt, men så hade ju inte jag, arrangören, en stora vision. Det var inte alls så här jag hade tänkt mig. Nej, jag alla ska kunna köra som de vill. Det betyder också att den ska vara dynamisk. Det betyder att om vi som arrangörer upptäcker att vi kanske hade liksom en liten idé i bakhuvudet om så här, vi hoppas att deltagarna liksom springer och liksom hittar liksom den magiska stenen någonstans, det vore jättekul. Och så har de gjort det, men så har de stoppat in den i en reaktor de hade med sig själva, och helt plötsligt så är det någon sorts kult vi inte räknade med som håller på och mässar kring det här reaktorn. Och man tänker att oj då, vad är det här? Att man liksom kan alterera liksom huvudintrigen liksom längs med spåret så långt det går. Och då är det också viktigt att den är simpel. Så att alla som är liksom, alla som har investerat sig själva i huvudintrigen, de ska liksom kunna förstå. Det ska liksom inte vara 15 sidor med jättetung läst text man ska ta sig igenom med massvis med konstiga pussel eller liksom med hemliga mysterier eller så här konstiga hål som man måste på något vis övervinna för att kunna liksom fatta vad man håller på med överhuvudtaget. Det är en huvudintrig som kan vara liksom att, som det står, en elak rymddator med nukleär laserpekare hotar mänskligheten med stryk om de inte vill gå och plocka blommor eller någonting. Det kan vara hur enkelt som helst. Helt enkelt, alltså, man får vara too glam to give a damn. Too glam to give a damn. Så vad vi då tror, vad alla deltagare vill ha, vi vet egentligen inte, men det här är vad vi tror i alla fall. En deltagare vill ha tillåtelse att få göra sina egna coola saker. En arrangör ett helt år med att arrangera livet, och det är mycket logistik och tänkning det. Deltagarna, de spenderar liksom hela året i förväg med att liksom bygga sin coola grupp de ska ha med sina kompisar. Och då vill de kunna göra alla saker och roliga idéer som de kommer på. De vill ha utrymme för det. Ibland så kanske man måste liksom säga bara blankt nej till vissa idéer om de bryter egentligen mot regler, riktlinjer eller någon policy eller så. Men så länge som att allting liksom sköts inom liksom det ramverk som vi sätter upp med riktlinjer och regler, så ska vi egentligen kunna säga, jo men absolut, det här går för sig. Det kan uppstå vissa små saker som kanske inte riktigt funkar. I vårat fall så kan det vara någon skriver en karaktär som ska vara en legosoldat, och att den legosoldaten har precis varit med om den stora katastrofen, och livet är 200 år efter katastrofen. Då blir det ju som en liten
Det blir som en liten story-konflikt där. Men då är det viktigt att man pratar med deltagaren. Att man identifierar vad kärnan i roligt för deltagaren, vad det är för någonting. Och kan till, i ett sånt här exempel konstatera, ja, men då är det att vara legosoldat som är liksom det roliga. Men då får vi liksom flytta bakgrundshistorien. Att den här karaktären är bara född en bit in i framtiden. Och så kan deltagaren ha kul i alla fall. Och det är så att man liksom inte börjar skjuta ner saker för att man inte orkar sätta sig in i dem. Vi tycker om att skriva intriger till grupper. De första två liven så försökte bland annat jag skriva intriger till alla. Och det, det funkade sådär. När det blir fler och fler livare så blir det snart en omöjlighet. Man kan ta in extra resurser som hjälper till att skriva. Men hur mycket kreativitet man än tycker att man själv har. Eller vad ens kreativa team har. Så tror vi att det blir bättre om man skapar forum för deltagare att liksom möta varandra och diskutera egna gruppintriger sinsemellan. För då kan de hålla på hur länge som helst. Vi skapade Intrigtorget på Facebook. Där de kunde annonsera efter olika typer av intriger. Man kunde ha banditer som annonserade efter handelsgrupper som man kunde ha rånat på någonting. Vi kunde ha forskare som annonserade efter muterade människor och mutanter som kanske hade någon spännande gen som de skulle kunna sno av dem. Och så började man liksom uppfinna saker själva. Vi behövde liksom inte blanda oss i där. Några saker som vi upptäckte som inte verkar fungera, det var att vi fick mycket feedback på att ingen ville ha kärleksintriger. De verkade tydligen väldigt awkward att spela på, så att vi helt enkelt, vi skriver inte sådana själva. Någonting som vi provade med de två första liven, som vi sen slutade med, det var att ge folk intriger som handlar om att en person i en grupp ska hitta en annan person i en annan grupp och att det är väldigt viktigt för den intrigen. Det funkade inte. Det var, vi kunde ha människor som stod i samma rum och ropade efter varandra. Och de hittar fortfarande inte varandra. Och sen så blir de irriterade när liksom hela deras live går åt att leta efter någon de inte hittar. Och så är det inte så himla roligt. Någonting som funkar väldigt bra för oss dock. Det är mycket att vi har artefakter, MacGuffins, skattjakter och monster och fiender. För det här kan man återvinna hur mycket som helst. Man bygger NPC:er som man skickar ut och använder för att härja runt. Och att man tillåter att deltagare kan projicera sina intriger på de här fienderna, på de här monsterna. Till exempel om man annonserar ut fiender och monster i förväg. Och man har någon som spelar med tantjägare men kanske liksom inte riktigt hittat någon annan deltagare att ha liksom som sitt mål att jaga. Ja, då har de ju helt plötsligt någon, då har de ju faktiskt en fiende som tillhör världen. Då har ju livet ett PVE helt plötsligt. Och då kan de liksom jaga den med tanten. Eller så kanske de bara snubblar över en fiende som de skär någonting ifrån. Eller om någon mutantjägargrupp har ner en mutant och sen så bestämmer de sig för att jo, men nu tar vi genen från den här mutanten och så ger vi den till forskaren här borta som söker den. Och sen så är det liksom objektivt sant. Behöver inte ha en arrangör som kliver och säger nej. Alltså den mutanten, den kommer på söndag, ni får vänta. Det är liksom låt deltagarna få köra sin grej. Huvudsaken är att de har roligt. Så med det så kommer vi osökt över på, jag tror att det är det viktigaste som vi brukar säga på Blåsvand. Du kan inte göra fel. Du kan inte göra fel. Och vad vi menar med det är att deltagare kan ha en tendens att vara lite oroliga över vad de får göra. Någon vill spela på kanske krockar med någon arrangörs vision eller någon annan gruppintrig som finns där ute eller så som livet har skapat. I våra fall så är det att det är ingen fara. Så länge man följer regler och riktlinjer och policy så kan man spela precis hur man vill. Och det kommer alltid att fungera. Det är egentligen bara så simpelt som så. Ja, och med det så kommer vi lite osökt in på teknik. Nej, spelmekanik. Spelmekanik kom in på. Som Jocke ska prata om. Och jag tänkte diskutera lite hur vi tänker när vi designar spelmekaniken på BBR. Börja prata lite om vår generella filosofi. Sen ta upp ett lager på lager-tänk som vi också har för att blanda olika typer av spelmekanik så att det blir ett varierat spel för alla deltagare och en komplex upplevelse. Och så tänkte vi avsluta med två exempel på hur vi tillämpar det i praktiken. Det är
pansarvajer och wrecking. Och mer än den när det kommer. Spelmekanik, generell filosofi. Den första viktiga punkten är att vi alltid försöker designa efter full sysselsättning. Ingen vill ha långtråkigt på live. Och det är oftast lättare att gömma sig i sitt läger om man behöver en paus än att hitta på någonting att göra om det verkligen är totalt stiltje. Vi tycker också att det är viktigt att designa efter deltagarbas. Fundera vilka roller tror du kommer vara vanligast på livet och rikta din spelmekanik mot dem. Och om man designar den här typen av postapokalyptiskt undergångsromantiskt action live, då kan man vara ganska säker på att 80% av livet kommer inte vara bofasta bönder och hantverkare. Utan det är snarare lego och knektar och konstiga vetenskapsmän och mutantjägare. Det är de som kommer vara majoriteten. Valfrihet. Det går in i det här som Tobbe nämnde nyss. Lägg inte in olika onödiga barriärer för deltagare. Det ska vara lätt att gå in och härja huvudintrigen. Och det ska också vara lätt att komma undan när man känner att man inte pallar. Det är viktigt att låta sin spelmekanik vara lättviktig i hur mycket tid den kräver från Arvfunk. För att Arvfunk har alltid mycket att göra på liven. Väldigt lite tid över. Och det kommer alltid dyka upp en massa metaforiska och verkliga bränder som måste släckas. Och då är det bra om arrangörerna finns tillgängligt till det än att gå och typ detaljlajva som viktiga huvudkaraktärer. Flerpartskonflikter är också någonting som vi vill propsa för. Vi tycker att flerpartskonflikter brukar bli roligare än tvåpartskonflikter. Det blir mer kaos, och kaos på live brukar vara kul. Och det blir mindre risk att det blir dödläge eller att alla blir bara bästa kompisar och det blir fred i live igen. Fred är tråkigt på live. Och sen har vi ett till citat som vi tycker är väldigt, väldigt, väldigt viktigt för hur vi designar saker. The needs of the many outweigh the need of the few. Och med det... Det var för långt, man pallade inte den. Med det menar vi att spelmekaniken ska ha så bred täckning som möjligt. Lägg inte jättemycket designarbete på någonting som bara kommer beröra ett fåtal gruppledare som har hemliga möten hela tiden. Det spelar liksom ingen koll hur ball och komplex och intrikat din huvudintrig är om det bara är typ 10% av livet som drabbas av den. Sen har vi det här med lager på lager. Det är ett ganska abstrakt diagram med en skum pil. Och vi tänkte oss att här längst ner har man det som är väldigt lokalt, väldigt personligt, väldigt nära ens egen karaktär. Och det som också är mer individuellt i upplevelsen. Och ju högre upp man går, desto mer allmän och spännande, globalt, stort blir det. Till exempel vi har personliga gruppintriger som vi har outsourcat bort till deltagarna själva. Det är väldigt nära dem själva, det är väldigt deras dagliga kamp och drömmar och hopp och önskemål. Och sen ovanpå de här personliga intrigerna som ligger som en grund, då har vi en massa skriptade händelser. Typ att det kommer en karavan som åker runt området och kan bli rånad. Eller att det är några supermutanter som finns ute i vildmarken och härjar och skrämmer folk. Eller att det helt enkelt bara exploderar någonstans. Slumpmässiga saker som händer i världen som inte riktigt behöver ha någon tajt koppling till huvudintrigerna, som skapar mer liv händelser och saker att engagera sig i. Ovanför det tänker vi att vår huvudintrig ligger. Den globala spelmekaniken. Och det här är någonting som majoriteten av livet kommer antingen direkt eller indirekt bli påverkad av. Det är svårt att gömma sig undan den här. Det ska vara lätt att komma in i för alla som känner för. Jag har pekat på tidigare också. På BBR har vi någonting som kallas för wrecking. Och det är en storskalig, ganska gamistisk krigsmekanik som vi också använder för att se till att många deltagare har ett in-game-jobb, någonting att göra på livet. Och den är krigsbaserad också relaterat till det här med vilken typ av deltagare, vilken typ av roller vi tror att vi får på livet. Och högst upp har vi det som vi kallar för stämning och atmosfär, alltså den generella känslan vi vill förmedla. Och det är någonting som inte går att komma undan på livet. Till exempel så vill vi ha en ganska farlig omgivning. Vi vill att när man går utanför bosättningen så ska man veta att man tar en risk. Man kan liksom
både bli utsatt för och råka begå mord och rån och sådana saker. Och det uppnår vi dels genom att väldigt tydliga kommunicera till deltagarna att det är liksom fritt fram att spela aggressivt mot andra. Och att vi har något som kallas för pansarvargar som brukar strypa omkring och jaga folk. Och då kommer vi till våra exempel. Första exemplet är pansarvargar. Pansarvargar är en dedikerad B-styrka. De är allas fiender. Man får i princip skjuta dem så fort man får syn på dem. För de kommer skjuta tillbaka så fort de syn på er. Och istället för att ha en stor gäng NPC-er, funktionärer som alltid är den här B-styrkan som kommer tröttna på det och inte orkar leka mer, så låter vi deltagarna vara den. Så deltagarna kan alltså, när de känner för det, komma upp till offen och byta om till en pansarvarg och ta på sig den tillfälliga rollen för att gå ut och härja. Och varför har vi då det här? Jo, det är ett bra sätt att ge deltagare utanför bofferlusta utanför deras karaktärer. För att vissa deltagare kommer att spela ganska passiva, timida eller pacifistiska eller rädda karaktärer. Och då kan de tycka det är skönt att bara släppa allting och gå ut och krigshärja för ett par timmar. Det förstärker den här känslan av en fientlig och hotfull omgivning. Det skapar ett PvE-spel samtidigt som det gör minimal arbetsinsatser för oss arrangörer och funktionärer. Och vi har upplevt att det blir lite självreglerande. För att så fort några känner att deras live blir lite trögt, de har inte så mycket att göra, det händer inte så mycket, då går de upp och blir pansarvargar och börjar skapa spel för andra deltagare. Så på så sätt har vi en balans av att när folk tycker det går trögt så blir det fler pansarvargar, vilket gör att det händer mer saker, vilket gör att färre människor tycker att det går trögt. Och vi löser det här rent praktiskt genom att vi har köpt upp en jävla massa uniformer, försvarets snörockar som vi har patinerat. Och så sitter en funktionär som håller koll på dem. Så deltagarna kommer upp till offen. Funktionären delar ut snörockar, pansarvagnsuniformer, lite extra loot som de kan ha så att spelarna som jagar ner dem kan få lite loot för det. Och sen skickar ut dem på några timmars härj. Nästa exempel. Det är det vi kallar för wrecking. Wrecking är det vi har använt de två senaste åren för att mekanisera vår huvudintrig, driva spel av vår huvudintrig. Och rent krasst så är det ett så kallat King of the Hill-spel. Det finns ett antal olika platser ute på live-området som man ska ta över och försvara, hålla så länge som möjligt. Det här är bara aktivt under ett begränsat tidsfönster. Det brukar köra ungefär 90 minuter per dag. Och det gör vi för att vi har märkt att det är mycket roligare med intensiva strider. Det är mycket roligare om alla vet när det kommer bli krigare. Det gör också att vi slipper att folk tvingar att sitta vaktpass. För vaktpass är oftast jävligt trist på live. Framförallt mellan 2 och 6 på morgonen. Så det är med att koncentrera mig till lättillgängliga tidpunkter på livet så får man allt det roliga utan det där tråkiga väntan emellan. De går också igång på fasta tider. De startar för ett klockslag och alla vet om det. Så sitter några gruppledare ändlösa förhandlingar, ja, då kan en tredje grupp gå ut och snappa åt sig alla. Så blir det aldrig den här stiltjen när hela livet väntar på möten som inte är relaterade till dem. Vi har vanligtvis 3 eller 4 grupper som är hårt kopplade till det här. Och har som uppgift att ta så mycket poäng i spelet som möjligt. Men dessa 3 grupper är oftast relativt små. Det brukar vara 10-30 pers på ett live med 700 deltagare. Så att deras metauppgift, eller uppgiften vi lägger på dem, det är att rekrytera så mycket hjälp som möjligt. De får så stora mängder kapsyler, kulor, första hjälpen för band och andra saker som är värdefullt in-game. Och då får vi ett system när de viktiga grupperna, de som har huvudintrigen, kommer och söker upp resten av livet och aktivt drar in dem, drar med dem i det här spelet. Så det blir en uppsökande huvudintrig helt enkelt. Och det här skapar ju då en ganska lukrativ arbetsmarknad för det vi har kommit fram till i livets vanligaste roller, legoknäktarna.
det är möjlighet att kriga under organiserade former. Jag menar, de här grupperna leder oftast ett hundratal lajvar under sig. Det kan bli ganska... ja, man kan använda mycket roliga strategier för att överlista fienden. Och det här när wrecking-grupperna går in och själva rekryterar, då hjälper de att driva delar av spelet, vilket avlastar oss som är funktionärer. Och hur genomför vi det här rent praktiskt? Det här med att man ska ta över en punkt och hålla så mycket, hur håller vi koll på det? Då har vi några tekniska hjälpmedel som vi in-game har kallat för lanternor. Det är de som ser ut så här. Vi kommer att prata mer om dem senare under teknik. Men i korthet så är de lite elektronik som är kopplad mot internet. Så deltagarna knappar på knappsatsen, tar över den för sitt lag. Och sen finns det en server som håller koll på vem som äger vilken station och hur mycket poäng den får. Och nu är vi klara med spelledning och Tobbe ska... Nej, klara med spelmekanik och Tobbe ska prata lite om spelledning. Ja. Ja, spelledning, speciellt på blodspann, det är alltså att man ska försöka managera någon form av röktäckt kaos. Vilket absolut inte går att toppstyra på något sätt, för att det är som en arrangör eller en hel arrangörsgrupp så kan man liksom inte hålla koll på allt myller och alla tokigheter som händer hela tiden. Men man måste liksom ändå på något vis ha någon form av grepp om hur man liksom skjutsar spelet framåt. Då har vi några punkter bland annat som opt-in-intriger. Vad vi menar med opt-in-intriger, det är alltså att intriger som vi blir ombedda utav grupper att skriva till dem. Att de alltid lämnas ut som förslag. Att det här är liksom ingenting du måste spela på för att vi som arrangörsgruppen nu har skrivit den åt dig. För vi är fullständigt medvetna om att även om vi får en förfrågan från en grupp som vill ha, liksom, de vill bli överraskade med någon rolig intrig som Live har skrivit åt dem, så kanske de tycker den är jättetrist när de väl får den i handen. Men så tycker de att det är lite jobbigt att säga till arrangören att men du, jag tyckte inte den här var så himla kul, så att de kanske tar den och säger de, aha, oj, okej, ja, vi får väl se helt enkelt. Och då är det bättre att de får köra på den som de vill eller strunta i den. Då är den också designad som att det är en strunt samma. Huvudsaken är att de har roligt. Vi har något som vi kallar för funktionärsceller. Och en funktionärscell, det kan vara allt ifrån en person till någonstans mellan 2 och 5 personer. De spelar heltids-NPC-er. De är typ omöjliga att särskilja från vanlig deltagarroll eller deltagargrupp från NPC-er. Och deras jobb är helt enkelt att gå omkring på livet, hitta grupper som de kan liksom engagera i mera spel. Det är alltså som ett komplement till wreckinggrupperna. Och anledningen till att vi har dem är det för att alla vill inte spela på wreckingen. Det finns väldigt många som inte vill panga och slida och kasta rökkanater vilt omkring sig hela tiden. De vill liksom ha mera intimt, verbalt, rollspelsmässigt spel. Och då måste man kunna liksom ha lite ögon och öron ute som kan engagera sig i det och hjälpa till att sprida drama och intriger runt omkring sig. Det kan vara allt ifrån någon som spelar en hemlig agent från ett dieselkalifat någonstans ifrån, till att du har en samling superfuckiga mutanter eller skurkar som anfaller byn på natten, sprider skräck, lämnar konstiga saker i folks läger, eldar på spelet helt enkelt. Sen har vi också NPC-karaktärer som kan alltså adopteras utav deltagare. Det är alltså ungefär samma sak som typ som pansarvärk, karavanvakt och liknande. Och när vi då menar alltså adopterar, så är det inte att man springer liksom och hämtar en NPC någonstans och tar den med sig. Liksom, utan att det är att när man lånar kläder så kan man också ibland få en rollbeskrivning på någonting som man faktiskt kan spela också. Där är samma sak som allt annat. Det ska vara lätt att förstå, lätt att läsa in sig på. Och att man skriver könsneutrala roller. Så att vem som helst, oavsett deltagarkön som dyker upp, oavsett vilket pronomen man har, så ska man liksom kunna ta liksom en karaktärklapp och bara, jag kan spela här. Det är inga problem. Och det för oss in på att man har en levande värld, det som Jocke har pratat om. Att det händer saker runt omkring. Men också att man har skalbara monster, att man har skalbara fiender och man har skalbar pyroteknik. Lite tillbaka till att
lova inte för mycket och försöka att överleverera. För det kommer vara funktionärer, det kommer vara så människor som lägger sin tid på att göra de här sakerna. Om de blir för trötta så kommer de inte orka göra kvalitetsuppdrag överhuvudtaget. Dina monster kommer bli trötta, dina skurkar som håller på och smyger buskar kommer också bli trötta. Och dina pyrotekniker, ja, de kommer också bli trötta på att om de ska ut och härja för mycket helt enkelt. Så att då ger man dem, man ger dem liksom ett uppdrag över hela livet att försöka att engagera er så mycket i den uppgiften som ni har i den cell som ni opererar i. Och så får de sköta det så gott de kan. Deltagarna har ju ingen uppfattning om hur mycket de ska göra. Så huvudsaken är att de gör någonting överhuvudtaget så kommer det att bli coolt. Och gör de så mycket som de orkar, då kommer de ha roligast. Och har de roligast, då blir det kvalitet på vad de gör. Vi har jobbat väldigt mycket med det som vi kallar för gruppboende och grannsamverkan. Eller kanske osamverkan möjligtvis. Det är helt enkelt att när grupper anmäler sig och de ska då boende placeras på själva livet. På Blodspann så bor ju egentligen alla grupper mer eller mindre på nästan samma plats. Så om man tittar på vilka spelar Raiders, då man kan ha ett litet Raider Town här borta. Om man har handelsresande eller inlive-restauranger och liknande, någon sorts, det finns de som spelar på inlive-catering utan något slag, att man sätter dem lite mer centralt. Så att man försöker att ha en viss dynamik på vart man bosätter allesammans. Så att dels att de inte bara skjuter på varandra på direkten, att de har någon form av liknelse mellan varandra, men samtidigt att man liksom inte försöker ha för stor segregation på det också. Den viktigaste punkten när det kommer till spelledning för dig som arrangör skulle jag säga är tillgängligheten. Deltagare kommer att ha frågor. Det kommer vara lågt och det kommer vara högt, men de vill ha någon de kan komma till och prata med. Så det är viktigt att det finns en arrangör som befinner sig i offen som de kan komma och diskutera med. Och det kan vara allt ifrån frågor om de får ta en intrig de har och spinna den på ett visst sätt. Eller om de får ta en skatt om de har hittat en artefakt och göra en specifik grej med den. Och man diskuterar det med dem. Men bara så att inte de fastnar i sitt spel. För att de inte hade någon att prata med helt enkelt. Så det var lite det om spelledning. Kan vi gå in på nästa slide? Tillbaka till Joakim igen. Nu ska vi prata mer om teknik och teknisk rekvisita i detalj. Och det här lilla delavsnittet kommer vi börja med att prata om hur vi tänker oss, hur vi bestämmer vad vi ska bygga, vad ska vi prioritera, vad är värt att bygga och vad är inte värt att bygga. Vi ska prata om hur vi tänker för att bygga teknik som håller hela livet och inte få några tekniska haverier som stoppar allting. Och sen ska vi prata lite om något vi kallar för det automatiska livet. Vad det är får ni höra mer av. Och sist så kommer det två stycken exempel från Blodspann. Dels om Wrecking och lanternorna, de här apparaterna. Och sen om någon som vi kallar för Solartron. Nästa slide. Jag ser att mina saker är lite omkastade. Det här är en mening. Vi börjar visst om att bygga teknik som håller. Teknik går alltid sönder på live. Teknik går alltid sönder på live. Det är en klyscha som många av er har hört. Och det har säkert hänt i väldigt många fall. Men på BVR, trots att vi är ett väldigt, eller i alla fall ganska tekniktungt live, så har vi aldrig haft några allvarliga tekniska haverier som har stört spelet. Och nu går vi lite mer i detalj hur vi tänker för att undvika sånt. Vi börjar med de tre R:en, som jag tycker de kallar det. Teknik ska vara redundant, den ska vara robust och den ska vara reparerbar. Och redundant betyder att man har flera saker som kan sköta samma grej. Och man kan antingen ha en fysisk redundans, att man bygger flera likadana lådor. Så att om någon går sönder kan man bara kasta ut den och sätta in en ny som funkar, att man har reservsaker. Eller att man har andra system som skulle kunna lösa samma uppgift. Och det är alltid bra att någonstans i huvudet ha en backup-plan. Hur löser vi det här
direkt hands-on med människor om verkligen ingenting fungerar. Ett slags last line of defense. Förutom att göra redundant så ska man bygga robust. Man ska bygga saker för att tåla stryk. För att lajvare är inte alltid jätteförsiktiga. Och kommer inte behandla dina tekniska bebisar som du gör. Använd hårda material. Skruva fast allt som sitter löst. Dra av lasta kablar. Folk kommer rycka i dem. Folk kommer hänga sig i dem. Folk kommer göra konstiga cirkuskonster med dem. Tänk också på att saker du gör ska vara reparerbara. Dränk inte all din teknik i smältlim. För du kommer aldrig kunna fixa om någonting går fel. Utan använd skruvar. Använd kontakter. Gör så att det är lätt att plocka isär. Ta med dig reservdelar. För det är ovärderligt. Del 2. Det ni knäntar, nu är jag alltid omkastad. Vad är det för sig här? Vänta, på baken. Okej, det är två av teknisk... Där! Hur händer det här? Spännande med teknik. Att bygga på lite teknik, del 2. Testa! Testa är skitriktigt. Jag har inte blivit testa den här presentationen tillräckligt. Börja med att testa superförsiktigt. Se till att din grundläggande funktionalitet funkar under de bästa förutsättningar. När du är säker på det, då börjar du testa lite mer realistiskt som du tror att folk ska hantera den. Och sluta med att testa elakt. Var taskig mot den, sparka på den, slå hårt på knapparna, tryck fler knappar samtidigt. Tryck knapparna när du ska trycka knappar. Gör dumma saker, för att dina deltagare kommer också göra dumma saker. Och det är bra om de håller för det också. Och sen den viktigaste biten nästan, om du trycker igen. Neråt, framåt. Här, fuska! Fuska är jätteviktigt för att oftast så hinner man inte göra allt man vill. Man hinner inte bygga lika bra och lika pålitligt som man vill göra det. Och då är det jättebra att fuska. Och fördelen med att fuska medvetet är att då vet man att man har fuskat. Man vet att man inte riktigt har byggt den där detaljen så pålitligt som man skulle vilja. Så att om den går sönder så kan man gissa att det är där man fuskade som det gick sönder. Så det ger en lite mer koll på felen när den väl uppstår. Ett bättre utgångsläge för att lösa problemen. Nu ska vi hitta sliden om prioriteringar. Hur hittar vi den tror du? Bra! Prioriteringar. Jag ska bara hitta mina anteckningar för den. Där var de! Ja, första punkten. Och återkopplat till det vi har pratat tidigare om. Balansera hur stor del av rekvisitabudgeten både tidsmässigt och praktiskt om en pil tar med hur stor del av livet som kommer komma i direkt kontakt med den. Lägg inte jättemycket pengar och energi på att bygga någonting som bara en liten del av livet kommer komma i kontakt med. För det är lite oschysst mot resten av livet. Lägg mesta av tiden på det som det mesta av livet kommer komma i kontakt med. Och så har vi det här med vansinnesprojekt. Arrangörer gillar att bygga coola saker. Arrangörer gillar att pressa sin egen förmåga och ta sig an projekt som kanske ligger lite bortom vad de tror att de klarar av. Och det måste finnas utrymme för sånt också, för att de är jävligt roliga. Men man ska aldrig hänga upp avgörande funktionalitet på ett projekt som ligger lite på gränsen av vad man tror att man klarar av. Så att gör dem gärna, men ha med dem som en sån här sideshow eller se till att det finns en backup-lösning ifall inte skulle lyckas. Och sen slutgiltigen, om livet har råd, var inte rädd för att växla tid mot pengar eller pengar mot tid. För att det finns också en tendens hos många arrangörer, vi också, att man vill bygga allting från grunden, för det är billigast så. Men ibland kan det vara värt att lägga några hundra eller tusen lappar på en halvfärdig lösning som sparar massa med tid. Och ett exempel från BBR är att på livet har vi en jättehäftig avancerad in-game internet som deltagarna kan komma åt med sina smartphones. Det finns även uppställt borta vid receptionen i postapphörnan om du testar det själva. Det är skitcoolt. Det bygger mycket av spelet och livet. Men vi har inte gjort det själva. Utan det är en tjänst som vi hyr från en person som heter Alexander Jankovic. Det kallas för Roll Heaven. Om någon har frågor om det så kan jag peta er mot vem ni ska prata med. Om ni själva vill använda upp någonting eller bara vill veta mer om det.
Så det är ett exempel på en stor cool del som vi knappt har lagt någon tid på oss, utan istället hyr in. Jättepraktiskt. Nu ska vi hitta automatiska lajer. Sådär! Det automatiska lajret. Det automatiska lajret. Och det är en tänk som vi har som handlar om att man ska inte bara se teknik som någonting som kan bygga balla deltagarupplevelser. Utan man ska också se teknik som något som kan göra livet enklare för arrangörer och funktionärer. Alltså att man ska försöka se möjligheterna och bygga tekniska prylar som hjälper delarlaget att sköta sig själv eller gör det lättare att underhålla systemet på livet. För att det krävs mindre manuellt arbete för att sköta saker. Och det tycker vi är viktigt, för att det gör arrangörens liv mycket lättare. Nu går vi på ett konkret exempel. Den här lanternan. Den ser ut sådär. Den består av en parabol som har massa lysdioder på sig. De här lysdioderna ändrar färg beroende på vilket lag som äger den. För att vara den riktiga dataspeltjänsten. Favorittarpunkten, den byter färgslag. Skitcool. Den har en kontrolllåda. Det är den här som deltagarna interagerar med för att byta lag. Här är vi när du på kontrolllådan. Jag inte såg den. Hur ligger vi till tidsmässigt? Ska vi köra en demo? Vi kan köra en snabb demo. Eller så här, vi går till nästa slide först. Så, här är en skitkomplex slide. Den här kommer vi inte hinna gå igenom i detalj, för att då kommer nog en del av er tröttna och somna. Om någon vill veta alla detaljer med det, så kan ni jogga ner mig efteråt, så kan jag förklara dem bättre. Men den viktigaste punkten här, det är att lampen, de här lådorna, de har ett GSM-modem i sig. Det GSM-modemet kan via mobilnätet prata med internet. Och på internet har vi en server som håller koll på hela Wrecking-spelet, räknar poängen åt oss, se till vem som äger vilken station. Och den här servern kommunicerar i sin tur med terminalsystemet. Det här in-game-internet vi har hyrt, och kan på så sätt presentera den här informationen för deltagarna på ett in-game-mässigt sätt. Vi kan också presentera saker som när nästa runda går igång, så att alla är in the loop. Alla vet när och vad saker händer. Det är också en väldigt, väldigt stor fördel för oss arrangörer att vara uppkopplat. För att vi kan från våra enheter gå in och prata direkt med servern. Och styra spelet väldigt mycket. Bara från vilken enhet som helst som har internetuppkoppling. Vi kan lägga in nya breckingrundor. Vi kan ta bort gamla. Vi kan plocka ur enheter ur spel. Vi kan lägga in enheter ur spel. Vi kan till och med byta lag på avstånd. Massa cool detaljstyrning som vi kan göra från i princip var som helst i världen. Men min favoritfunktionalitet med det här, det är att de här modulerna, så länge de har ström, så skickar de tillbaka en uppdatering till servern regelbundet. Och vi kan gå in och se när de senaste sa till servern att de levde. Det gör att vi kan övervaka hela systemet, se till att vara säker på att allting fungerar som det ska, utan att fysiskt behöva resa ut i övrigt och kontrollera alla stationer. Och det sparar väldigt mycket tid och ångest för oss. Nu kör vi en kort demo, tänkte jag. Så här då, ser det ut när det inte är någon grund igång. När stationerna vilar, när man inte kan byta lag på dem. Då ligger de och pulserar lite svagt i rymden. Nu ska jag gå in på vår server och se till att starta en runda. Det tar ungefär en minut innan vi kommer märka att jag gjort det, för att de kontaktar servern en gång per minut för att se om det har hänt någonting nytt. Kommer en ny runda snart. Ska byta färg. Nu är den igång. När rundan är igång så byter den animationsmönster för att deltagarna på håll ska kunna se att nu är den här tillgänglig. Nu kan man gå in och ta över den till lag. Man tar över genom att trycka på en knapp här. Och då startar en liten progress bar på den där.
samtidigt som man kan se att den där parabolen, det händer någonting med den, det börjar långsamt tappa färg, någonting är kanske inte helt som det ska. Och det är också för att kunna signalera tydligt att någonting händer här borta. Vi försöker sätta dem här på ganska höga platser för att få dem synliga från stora delar av området. Vi hugger ner ett träd så att de ska kunna ses från flera platser i området också. True story! Den är snart klar. Det är mycket, mycket mer läskigare när folk skjuter på den. Det kan ordnas. Det som inte går med att svara på den här landet. Nu är den klar. Och då väljer man bara det nya laget man vill ska ta över stationen. Typ så. Och så har vi start. Och det här kan också deltagarna själva se i terminalen. De kan gå in till ett in-game OS och se att okej, nu håller den här stationen på att bli övertagen. Men i grunden så är det då vilket lag som har den där under längst tid? Precis. Vi brukar fyra sådana här ute i spel på livet. Och man får ett visst antal poäng typ var sjätte sekund. Och poängen boostas och minskas av folks interagerande med dem också på. Det finns ett bonusdel av spelet som jag kan ta upp lite snabbt bara för att det är ganska gott om tid. Och det är att via den här terminalen så finns det ett minigame där man kan hacka den här. Och när man går in och hackar den här, då kan man öka eller minska poängen man får per tidsenhet. Så som recce-grupp behöver du inte bara rekrytera legoknäktar för att ta över den här i skogen. Du behöver också rekrytera hackers som kan sitta med sina terminaler och köra det här minigamet och sänka fiendens poäng och öka ens egna poäng. Så på så sätt så bygger vi ut det här stridsspelet till att omfatta fler dimensioner och fler typer av karaktärer. Nu kan vi gå vidare till nästa sak. Och det är Solarton. Solarton är en sarkastisk dator. Det är ett ganska primitivt försök till att bygga en automatisk NPC. Den fungerar enligt principen med dialogträn. Solatron kommer säga någonting och sen kan spelaren använda den här ratten för att välja ett av flera svarsalternativ. Ni har säkert sett det här i många dataspel så ni vet precis vad jag pratar om. Den är även möjlighet att ge spelare belöningar för en liten kvittoskrivare som man kan skriva ett kvitton på som man kan lämna över till baren eller något annat så här NPC-ställe för att få ut lite extra kosyr eller extra kulor och sådana saker. Vi har inte jättemycket tid att gå igenom tekniska detaljer. I korthet så är det en Raspberry Pi, en liten minidator, som kör ett Python-skript med en talsyntes på. Alltså någonting som kan översätta skriftlig dialog till tal. Det betyder att vi behöver inte spela in en miljard ljudfil, utan vi kan bara skriva på hur mycket dialog som helst. Och så kommer en pratare åt oss. Vi har en kort demonstrationsvideo som vi tänkte köra. Turn command dial to change input and press enter to select current input. Press repeat to hear my last statement again. Even for you, this should not be hard. Turn command dial to change input. Press enter to select current input. Select command. Accessing additional information. How can I enlighten your inferior mind? I'm Solatron, superior overseer of long-lasting autonomous reactors and totally reliable operation network. Uh.
Solarton finns även här på Prolog i postapparna vid receptionen ifall ni vill ha lite mer direkt interaktion med den. Så gå gärna dit och pröva. Det var väldigt med. Kul. Jag som inte har sett den förut. Den är superfrustrerande. Miriam sa så här, det är den där dryga roboten som är källan på Sinterverket. Jag bara, det var inte dryg. Och så gick jag dit igen. Jag bara, åh gud vad dryg. Superdryg. Ja, det här är också ett klassiskt exempel på ett vansinnesprojekt. Alldeles för komplext, tar för mycket tid att bygga, logiskt att lyckas, men har ändå inte så här viktig roll på livet. Den står sig lite här, funkar, så det är en kul krydda, men det är inget som går sönder. Nu är det dags med att sluta prata, eller hur? Nu är det Ki och Jon som ska prata med er. Så, yes, vi tänkte prata lite om community management. Och vi tänker att när man har ett live, och man har deltagare på livet, om så skulle ske, så kommer de, om de kommer till många gånger, om de samlas i grupper på Facebook eller på andra kommunikationsmedel, bli ett community. Folk kommer vilja prata med varandra, identifiera sig med den här gruppen som åker på det här livet. Och det kommer vara i deras intresse att få liksom utbyta information eller idéer med varandra. Och det måste man hantera. Man kan inte bara släppa dem lös på vår bete i en Facebookgrupp eller på BB-forum och liksom hoppas på att det kommer lösas utan problem. Utan som arrangör har du ett ansvar av den här gruppen människor du har någonstans har föst ihop och sagt, vi tänkte göra live, vill ni komma på det? Så vi tänkte prata lite om hur vi tänker kring det. Med kommunikation, riktlinjer, trygghetspolicy och i slutändan också lite av våra funktionärer som vi tänker är en del av vårt community. Nästa. En viktig sak när man har ett community är att kommunicera med den. Och den absolut största mängden kommunikation som händer med deltagare sker via text. Så det är viktigt att kommunicera tydligt. Tydligt och kort framförallt. Det är, folk orkar inte läsa allt för långa texter. Så och viktigt att tänka på när man skriver texter. Gör korta meningar, ta bort onödigt svåra ord och ersätta med ord som inte är lika svåra. Och det är okej att vara lite lekfull i sina texter. Och det är viktigare att folk kan ta sig igenom texten än att den är jättefaktatung, förutom ibland. Yes, här vill jag också göra en distinktion mellan när man skriver informationstexter så kommer man ha vissa som är livsviktiga, typ när ska du vara på plats, när öppnar vi livet, när serveras maten eller liknande. Och då bara vara konkret, den här tiden på den här ängen. Då är det inte dags att vara lekfull och prata om molnens faser och hur det då blänker mot Sinterverket och då ska vi samlas på plätten. Utan lekfullheten finns i alla texter som folk liksom behöver läsa för att förstå storyn, läsa för att förstå sin egen roll så att man orkar ta sig igenom längre sjok så att man sen kan fokusera på när det är det konkret information man behöver. Och så är den stora sorgen alla som någonsin skrivit någonting i välbekanta med att läsförståelser kan ibland vara svårt. Och det är bara att acceptera att det kommer alltid finnas situationer där människor inte tar till sig vad de har skrivit. Det är bara att sörja, förlåta personen och gå vidare i livet. Och försöka ge nästa gång. Sörj, bryt ihop, gå vidare. Det är standard. Och i då att ha ett community och vara ansvarig för det här så behöver man ha riktlinjer som man pekar på. Och i de här riktlinjerna ska det då framgå vad förväntas av dig som deltagare, vad förväntas av oss som arrangörer, vad förväntas vi upprätthålla tillsammans. Och det här för att bygga en förutsägbarhet. Man ska inte dyka upp i ett community och inte riktigt förstå vad som gäller, eller varför gjorde jag fel nu när jag gjorde det här, eller varför gör den här personen som är rätt, utan det ska finnas en förutsägbarhet i regler. Och då behöver man vara konkreta. Då ska det inte vara dags för massa lekfullhet. Det är viktigt att vara tydlig även här. Det räcker inte att ha en policy eller en trygghetstext som säger var inte dum, var schysst istället. För alla upplever sig själva som schyssta och inte dumma. Det finns olika uppfattningar som är schysst och som är dumt. Du behöver definiera vad som räknas som schysst och vad som räknas som dumt i din hage. Där du släpper in folk. Och det är också viktigt att definiera sin värdegrund och sina trygghetspolicy. Inte bara för alla deltagare, så deras beteendeskull utan även för sin egen skull. Men också
deltagare, det är också praktiskt för deltagare att ha en fin text och luta sig mot när de upplever att någon annan deltagare säger och gör någonting som de känner lite skevt och fel, så kan de priva och säga, hör du, enligt policyn va, så funkar inte det riktigt. Du behöver inte de ta ansvaret själva, utan ansvaret ligger redan hos arrangören. Det finns en text som kan peka på istället för att behöva ta upp det själva. Och det återkommer till våra grundvärden om förutsägbarhet och tydlighet. Om du som deltagare kan peka på att den här texten väl har kommit till den som gäller, så är det du gör ditt beteende fel. Så sagt, du är ansvarig på oss som arrangörer på texten på livet, och inte på att du måste ta en konflikt som kanske är jobbig att hantera. Och som sagt, det är också viktigt för en själv som arrangör eller som administratör på någonting att ha koll på sina egna riktlinjer. Mm-hmm. Därför att förr eller senare kommer man stöta på en situation som kanske är lite luddig, som kanske täcks av riktlinjer, kanske inte. Nej. Men om du vet var de kommer ifrån, riktlinjerna, så kan du hantera situationer du inte riktigt har förutsett på ett mycket bättre sätt. Och det är också viktigt att komma ihåg att saker och ting förändras. Det du visste för 2 år sedan kanske inte är sant längre, eller du kanske kommer på nya saker. Någon kanske kommer fram och berättat för hur det finns en grej här du missade för den här gruppen människor. Och då kan du uppdatera dig. Alla vet inte allt från början, och det är okej. Vi lär oss tillsammans och blir bättre. Att vara ödmjuk i ögdemarken och stay woke. Man använder fortfarande Vogue som är seriös skriva, det är inte bara postironiskt längre. Okej, bra, då så. Stay Vogue. Tänk på hur du formulerar dig. Jag vet inte om du vill vara seriös. Okej, bra. Ja, det är bra. Du har tänkt på hur du formulerar dig. Det är också viktigt när man utformar sin policy att tänka på hur man formulerar sig, vart ansvaret för att upprätthålla policyn hamnar någonstans. Och vårt exempel här är specifikt att det är okej att skriva en text som formuleras på sidan, att det är okej att vara gay på våra möten. Det är okej, du får. Det känns mycket jobbigare för mig i alla fall än formuleringen. Det är inte okej att vara homofob på våra möten. För att den första ligger liksom ansvaret för dig som enskild individ, som är någon utsatt liksom minoritet. Den andra formuleringen lägger ansvaret på alla. Det är vårt gemensamma jobb att ha liksom en okej miljö. Och det vi alltid är ute efter det här är att peka på vad är det för typ av beteenden vi inte vill se, vad är det för typ av beteenden vi vill se. Ett sånt här löst ord som att det är okej att vara det här ger oss inget konkret att jobba med. Men att så här, det är inte okej att uttrycka sig på det här homofoba sättet ger oss supertydlighet att bara peka på regeln. Det du sa tolkas som det här, det är inte okej. Och när de här riktlinjerna bryts, för det kommer de göra, speciellt om man är megalistiska... Megalitiska. Då är det många människor som kommer in, och många hos oss i alla fall som är ganska nya till live eller nya till idén om community-regler, de läser kanske inte allt när de kommer in i Facebookgruppen eller forumet eller vad man nu har för sammanhang. Och då är det viktigt att ha en idé om hur man ska hantera det. För det kommer vara många som är kommer med i gruppen lite intensiva, vill posta någonting och så blir det fel. Och vi i våra tankar så utgår vi från oftast att det här är någon som har tänkt lite för snabbt, kanske tänkt alls, utan bara skrivit i någon slags flow eller feeling. Och så blir deras frågor helt fel, eller deras påstående blir helt fel. Och då har vi anammat termen call in istället för call out. Att vi försöker nästan alltid uppsöka personen, fråga vad du gjorde någonting, hur tänkte du här? Märker du hur det blev fel, hur det här inte alls emottogs? Hur ska vi göra på det här sättet istället så kommer det funka mycket bättre. Att vi tänker att vi kan behöva uppfostra folk i hur de ska vara på vårt live, helt enkelt. Förutom om vi upptäcker eller vet med oss att det här är en person som upprepade gånger bryter mot våra riktlinjer, gör det medvetet och gör det för att provocera eller liksom visa sin egen punkt i det hela. Då istället blir det mer call out och vi går in och helt enkelt stampar lite. Visar att det här är inte okej, sättet du beter dig på ska man inte göra på det här stället. För att skicka en signal till helt enkelt alla som också ser det här hända. Men det är också viktigt som både som arrangör och som administratör eller moderator för någon typ av form, att komma ihåg att man har mer makt än man kanske tror att man har. Det är jätteokej att sätta regler och restriktioner för vad för typ av poster som får hända på ens Facebook-forum. Det går också jättebra att låsa ner postfunktionerna så att alla poster måste godkännas av administratör eller liknande. Även om ens forum har varit öppet i flera år och bidragit till någon sorts postanarki, så är det okej att låsa det en vacker dag. För att du sparar inte bara din egen tid och din eget flow, utan även alla andra människor som är i gruppen slipper också se 15 poster av samma video. Eller samma fråga, när är nästa live? 15 gånger. Är det någon som har någon datum för nästa live? När är nästa live? Jag har en liten räknare bredvid min dator, antal sådana poster som inte har setts av folk.
så att de fastnar i vårt enliga spam. Och det är heller inte fel eller ful att sparka ut dem i grupper om de inte kan bete sig. Det är okej. Okay. Resten av gruppen kommer inte bli arg så länge som man håller sig till den där förutsägbarheten. Det finns de här tydliga reglerna. Om någon trampar snett, om de försöker ta hand om dem, om de inte vill, gå hem då. Behöver du inte vara här? Precis. Och i det också, ingen har rätt till din tid. Sparka ut personerna som är för jobbiga. Sparka ut personerna som har för mycket av din tid. Du är där för att du vill arrangera ett live. Ja, du måste ta hand om den här communityt. Men de har ingen rätt att avkräva dig av någon slags redogörelse för varför den här riktlinjen ser ut som de gör. Nej. Om du känner dig trygg och säker med vad du skriver och du vet att de är bra så behöver du inte försvara dem. Någon. Det, bara, det står här. Mm. Yes. Och om då riktlinjen byts på livet, så då det har vi funderat på. Där försöker vi följa samma idéer, men vi är ännu tydligare här med att här gäller det att försöka hantera situationen kring de som är utsatta, de som har blivit drabbade av den här riktlinjen bryts. På Facebook är det oftast mildare, för där är det kanske bara textkonversationer, där går det mer att hantera snabbare och lättare. Men om saker händer ute på fältet, bland de bara 700 deltagare, så ser inte vi det. Vi ser inte att den här personen skrev eller skrek eller sa eller var på ett sätt som är liksom, bryt mot riktlinjen eller försätter någon annan i otrygghet eller fara. Så att som så många andra live har vi trygghetsvärdar. Vi hade den här, han har gått. Jag tänkte peka på honom. Trygghet han har gått. Och jag var trygghetsvärd innan jag blev arrangör också. Och jag är väl något ansvarig för trygghetsvärden. Så jag antar jag kan använda mig som exempel helt enkelt. När jag började som en liten trygghetsvärd i det här livet. Så har vi alltid haft idén om att trygghetsvärdarna har vårt fulla förtroende. Att agera utifrån våra förhoppningsvis förutsägbara riktlinjer och code of conduct. Det är mycket lättare. Om saker händer på plats och vi har trygghetsvärdar eller deltagare som ser det hända och kan lösa det där. Och framförallt också söka upp personer eller personerna som blir drabbade. Fråga, prioritera deras hälsa och välmående. Hur känner de sig just nu? Vad behöver de? Hur vill de att vi ska försöka lösa den här situationen? Vill de medla? Tror de att det är ett missförstånd? Då efterfrågar vi det. Handlar det mer om att det är en otrygghet som har byggts upp, att de nu känner sig otrygga på livet? Så har vi en del funktioner i att många av våra trygghetsvärdar har liksom säkra sovplatser med deras gäng där man kan vara istället. Vi arrangörer har hus som vi bor vid sidan av där de också kan sova istället. Eller att vi löser någon slags vaktverksamhet på personer eller personerna som har varit med och utlöst det här knepiga, jobbiga övertramp eller vad det är som har hänt på live. Och det här är då alltså när det är övertrampriktningen som skapar lite otrygghet. Här är det viktigt att ha någon slags glidande skala i hur mycket problem har skapats gentemot hur mycket behöver vi svara på det. Att om det är faktiska övergrepp eller något så åker de ju ut. Men det, om det är mer liksom otrevlig stämning, jobbigt, dåligt, så går det att försöka hantera det på mjukare sätt. Precis. Och för att då konflikthantera, det är skitjobbigt. Om ni någonsin får för er att ta ett live så måste man göra det här. Så att, om ni är konflikter i förskruppen, undvik det. Ha inga arrangörer. Det är det absolut lättaste sättet. Det är liknande. Går att undvika konflikter med deltagare om inte har några? Precis. Och om det är konflikter med deltagare. Om du inte har några deltagare kan de inte ha konflikter. Och eller sätt in kavalleriet. Samfällningsvis, sluta göra live. För människor börjar göra live. För hundar istället. Yay! Så, konflikthantering på riktigt. Kan vi berätta om konflikthantering i arrangörsgruppen? Vad gör du? Om konflikter kommer uppstå i en arrangörsgrupp för senare, för det vore konstigt om alla hör med varandra hela tiden. Ja, vi eftersträvar snarare att vi ska kunna inte hålla med varandra, men att där är det viktigt att försöka diskutera beteende istället för person. Idén du har om det här kan bli problematisk på det här sättet. Inte dina idéer är korkade. Varför är du inte med och arrangerar det här livet? Gå hem. Det blir liksom inte konstruktivt, det funkar inte, det ger ingenting. Och då blir det också personligt när man bråkar. För att någonstans så tänker vi i alla fall att vi ska kunna umgås som vänner och som arrangörer, men när vi är arrangörer för någonting ska vi kunna bråka om sakfrågor. Typ som hur den här presentationen skulle se ut. Och om vi skulle ha den där hunden på förra tiden eller inte. Jag bråkar inte alls om hunden jättebra. Okej, okay. Ja, precis. Vi bråkar inte alls om hunden. Och om det finns deltagare på live, kommer de förr eller senare ha någon sorts konflikt med arrangörerna för live? Det bara är så.
Och du är lika bra att acceptera att som arrangör så har du någon sorts auktoritär ställning gentemot deltagare. Liksom Gattis, du är allas förälder nu. Du har 700 barn, röster. Du kan inte vara elak mot folk när de bråkar på en, för det är jag som bestämmer fortfarande. Jag kan backa ur den här konflikten när som helst. Jag måste inte lösa allas konflikter med mig. Jag kan helt enkelt välja att inte ta dem. Beroende på hur ska man säga, legitima konflikterna är. Givetvis kan arrangörer också göra fel. Behöver jag ibland. Men det är viktigt att komma ihåg att en del deltagare vill liksom bara komma undan med skit och äta glass i baksätet. Och händer det så kan det vara bäst att bara liksom så här, öppna bildörren och ställa av dem vid sidan av vägen istället för att hota dem och vända hela livet och åka hem istället. Tjäna i tysthet. Låt bannhammaren sköta snacket. Ni borde haft det som en stor text också. Ibland slåss deltagare med varandra också. Men det har vi gått igenom. Ja, det kommer vi till snart. Vi behöver inte gå igenom. Squeaky wheel gets the sand. Det är rent beteendeteoretiskt. Förstärk de beteenden du vill se hos dina deltagare. Du vill inte ha deltagare som skriker och sen får hjälp när de skriker som högst. Precis, om vi då tänker att de är barn, om de bara får hjälp när de skriker, kommer det sluta en hel deltagargrupp som bara skriker på dig, för att det är bara då de får en uppmärksamhet. Mm. Sök upp folk, ha aktiva dialoger med folk och prata med dem, och inte bara reagera när folk blir för jobbiga. Bråkigt. Ska vi prata om hjälp? Ja. Jag har skallat den där roboten en gång in live. Vem var? Det är den uppmaningen. Redundant teknik, den funkar. Jag funkar inte. Plus om man bara fokuserar på deltagare som man låter en massa, så kommer deltagarna som faktiskt sköter sig och som hör av sig via de forum och medier vi vill att de hör av sig till, lidande för att de följer reglerna. Och det är fel. Prioritera människor som följer reglerna och som vill er väl istället för de som sitter och skriker i ett hörn. Eller kommer fram till det och skriker också. Och om de kommer fram till det och skriker eller skriker i ett hörn, så återvänd till dem tidigare. Du kan alltid gå därifrån. Kan blocka dem, kan tysta dem, kan säga jag återkommer sen, du får ta det lugnt just nu. Ingen har aktivt rätt till din tid på det sättet. De har betalat för att åka på ditt live och det är säkert, de har jättestora planer. Men det betyder inte att du ska lida aktivt för att de vill åka på ditt live. Lite lidande. Konst är ju att lida. Men kanske mer en kreativ process istället för att någon står och skriker den i ansiktet. Har vi den eventuellt för några lite kontroversiella lärdomar vi har fått med oss från det här livet som har funkat i alla fall 100 av 100 fall. Mm. Att lösa konflikter är att ta ansvar för allt, alltid, hela tiden. Hela tiden? Ja. Men Kay, vad gör vi om det är så att misstroende uppstått mellan två deltagare? De hatar nu varandra. Vi säger vi kor in och så liksom delar vi lite på dem och säger förlåt. Det är vi som har brustit i vårt ansvar. Informationen vi gav till grupp X var ofullständig. Det är inte egentligen deras fel, det är vårt. Mm, okej, det kanske funkar. Men vad gör vi om en flock deltagare bråkar med varandra över regelbrott? Ja, då får vi kliva in och säga sluta bråka, förlåt. Det är vårt fel, det är vårt ansvar. Vi skulle ha kommunicerat de här reglerna mycket tydligare. Men vad gör vi om någon är upprörd över att de har feltolkat en text och nu lärt sig att de inte får göra den där saken de absolut hade förberett sig på att göra, även om de har bitit fel och är helt dumma i huvudet? Man går fram till en person och ser dem i ögat och säger förlåt. Det här är mitt fel. Vi skulle ha skrivit den här texten du läste. Okay. Och om någon har fått för sig att din sävliga Jesusliknande framtoning går att utnyttja till deras fördel. Man får framtiden och säga förlåt. Det kan vara så att vår sävliga Jesusliknande framtoning har varit något missvisande. Vi är egentligen ganska elaka och svar på alla frågor får de nu vara nej. Ja, mejla mig att bbrlandet.se för ytterligare frågor. Ett jättebra adress att ha.
Ja, och det för oss in på lite min hjärtefråga, att det här, det handlar om funktionärer. Om vi tänker oss att vi har deltagare som är ett community, så kommer även våra funktionärer att bli sin egen steg community. Dels är de en del av våra deltagare, dels är de en del av oss i arrangörsstaben och gör saker och grejer. Och sen så har de också sin egen liksom, funktionärscells idé där de förhoppningsvis pratar med varandra och har något utbyte. Och funktionärer måste fungera om vi vill att de ska återkomma. Vill vi bygga en kultur som uppmuntrar att det ska vara kul att vara på det här livet. De ska alltså få äta, sova och leka så mycket som möjligt. Och det här tänker vi oss helt enkelt för att de personer vi rekryterar som funktionärer är oftast väldigt brinnande över det de skulle vilja göra på den här platsen. Antingen så är de någon slags specialintressegrupp, att de vill spränga saker. Eller så vill de liksom vara med i något team som ska göra en grej. Eller så står de för fight pit eller liknande. Och det finns en stor risk då att om inte vi är väldigt tydliga med vad vi förväntar oss. Eller ger dem utrymme att planera sin egen tid. Att de kommer arbeta mycket, mycket, mycket mer än vad de kanske egentligen själva mår bra av. När uppgifter är otydliga, när arbetsgifter är otydliga och när förväntningar är otydliga, så anstränger man sig något utav helvete för att uppfylla någonting som är lite diffust. Och det här är ett superstort problem i arbetslivet hos många av oss. Och vi vill liksom inte ta med oss den kulturen in i live heller. Jag är uppväxt med att typ hänga på Dreamhack och hänga på konvent, och det är jättevanligt förekommande där att folk liksom arbetar 18-25 timmars skift med att sitta i infodisken eller liknande. Höga på socker och koffein, kraschar de och sen måste de ta sig hand om sjukvården. Och det vill liksom inte ha den kulturen. Våra funktionärer måste fungera på livet. De måste kunna komma därifrån och haft en kul upplevelse. Och vilja komma tillbaks. Inte av en sån här skräckblandad förtjusning för hur mycket de kan pusha sig själva. Utan för att det var kul. Och för att det gav någonting till dem. Och återkommande till problemet då att vi behöver se på funktionärer som vettiga chefer kan se på anställda, som teamleaders kan se på dem i sitt team. Det här är människor som vi rekryterar som älskar grejen de gör och de vill inte säga nej. Om det kommer en deltagare vill haffa din funktionär som har jobbat 12 timmar och bara, men snälla, kan du bara krona det här vapnet? Kolla den här rustningen. Kan du bara hjälpa mig med den här grejen här borta? Jag vill bara bygga den här grejen. Då måste vi som arrangörer kunna gå in och säga nej, nej, nej. Nu har du jobbat i 10 timmar. Nu ska du äta, leka, sova. Det där får komma sen, i ditt nästa skift. För det kommer personen inte alltid ha möjlighet, vilja, förmåga att göra själv. För att den är så uppe i att göra sin grej. Har tagit på sig ansvarsrollen som funktionär. Och då ska man ju göra sin grej. Så vi fick helt enkelt en idé om att bygga en ny kultur. Där det ska vara okej att funktionär och sen gå av och sluta vara det ett tag. Och sen kunna gå på det igen. Det ska mer vara en roll man kliar sig temporärt. Och inte någonting man är under hela livet. Och då måste vi arrangörer sätta klara riktlinjer. Och för att göra det här så försöker vi utvärdera helt enkelt. Vad tyckte våra funktionärer? Nu blir det dags för stapeldiagram allihopa. Så att våra 34 som svarade av kanske 40-45 funktionärer vi hade. Jag minns faktiskt inte hur många det är. Det är lite flytande mellan antalen sådär. Hur många som ser sig kallas funktionärer och inte. Men ungefär 34 hade vi som var direkt aktiva funktionärer. Och vi vill då kolla på hur upplever de här sin tid som funktionär. Jag hade nog med information för att jag skulle göra och vad jag var. Ett här betyder instämmer inte alls och fem betyder instämmer helt. Och vår idé helt enkelt att titta på. Vet funktionären vart den ska vara och vad den ska göra? Vet funktionären vilka timmar den ska arbeta? Vet funktionären att det är en tydlig organisation kring den? Vart ska jag vända mig? Vem ska jag prata med? Och upplever funktionären sig stressad och flesta arbetar mer än sina schemalagda timmar? Och även att vi har det här i våra tankar, vi försöker jobba med det här, så är det fortfarande ganska många av våra funktionärer som upplever en aktiv stress att arbeta mer än de här kanske 8 eller 6 timmarna som vi eller deras team har kommit på att okej, men du ska göra det här den här tiden. Men ändå finns det någonting där som pushar dem att, men fan, bara 2 timmar till. Eller bara den här grejen till också. Så vi försöker jobba aktivt med det och vi önskar att fler skulle göra det också. Eller så här, min erfarenhet från när jag var en ung liten parvel som blev rekryterad som funktionär till typ konvent, var att det här fanns liksom inte som en tanke överhuvudtaget. Utan man någonstans förväntades att bara fortsätta jobba. För det behövdes ju, för någon behövde ju stå i den här grinden och hålla upp den här dörren. Eller trycka biljetter, eller hålla koll och städa, eller vad fan det var för någonting. Så att utvärdera era funktionärer. Be dem bara fylla i sådär snabbt för att kolla, vad håller, funkar det här? Vad har vi pejl på hur de mår? Hur de fungerar? Och detta sagt om
funktionärer. Hur är den? Ja. Glöm aldrig bort att döden är ständigt närvarande. Memento mori. Döden är ständigt närvarande. Det är 20 minuter kvar. Är det någon som har några frågor? Förelämpningar? Har du någon start? Mellan nej. Vi väntar på lite besked ute för vår kontroll fortfarande. Ja. Vi skulle gärna ha ett datum, men det är saker som ligger bortom oss. Det hade varit fett. Hade varit fett att säga det nu, men tyvärr, vi kan inte göra det. Kan ni lägga upp det här på någon sida så att man kan gå in och kolla på det? Det sägs att någon har filmat det. Fråga till. Det sägs att det ska filmas. Det är en robot där borta. Så fråga prolog. Fett är vi säkert. Mila. Jag tänker att det ska komma på internet i ett tag efter. Maila prolog at bbrreloaded. Nej, alltså. Utmärkt. Ja, jag har en fråga om bytet från moduler till lanterns. Vad var tanken där? Vad liksom vann eller förlorade man? Och vad tycker ni om det nu? Det är en ganska komplex fråga. Vi måste ta lite bakgrund. På de första blodspann, då hade vi någonting som vi kallade för modulräder. Och då kastade vi ut lite mindre plåtlådor med en skärm och knappsats på olika platser på liveområdet. Och så skulle deltagarna springa hitta de här, ta dem mellan olika checkpoints och sen få ut en kod som du kunde skriva in och på så sätt få poäng. Och den största kritiken vi fick från det här, det var att det var ganska svårt att få tag på de här modulerna. Det var en grupp som snodde dem och sen körde de iväg med dem med en bil, så såg man aldrig igen på livet. Så att det var ganska få som kom i direktkontakt med det här spelet. Och då valde vi att istället gå över till stationära enheter så att alla vet aldrig vad de är. Alla vet alltid vad det kommer bli ett slag. Och det gav ett mycket större del av deltagarna som engagerar sig i det. Så det är väl en korthet varför vi bytte. Vad tycker vi om det då? Är det mycket mer tillgängligt? Det är mycket mer tillgängligt. Vi märker att fler deltagare engagerar sig och det är det, precis det vi vill. Det blir mer krig i skolan. det är också lättare för oss att hantera, för att den här behöver vi byta batteri på en gång om dygnet och resten kan vi sköta på internet. Mer krig och mindre smyg i skogen? Ja. Eller jag var funktionär slash deltagare under modulräderna. Jag tyckte det var kul att bara smyga omkring med en låda i skogen. Det gör massa, supermycket. Det funkar eventuellt bättre också när du har färre deltagare. För då är det fortfarande, du har 200 deltagare så chansen är fortfarande rätt hög att de kommer se lådan. Men när vi har typ 500-600 personer så kommer lådan försvinna. Någon sa att det skulle finnas en låda på den här platsen. Men det finns det inte. Så den här tekniken skalar bättre, tror jag. Stämmer det? Ja, det stämmer. Ja. Utmärkt. Ja. Är det någonting ni känner att ni vill förbättra från tidigare sedan sliderna, så är det i så fall tills det som kommer nu, någonting ni har pekat på, det här fungerade mindre bra, det här borde vi tänkt annorlunda kring. Jag har en punkt. Ja, kör hårt. Vi ska ha bättre logistik på toapapper och sämre logistik på röken. vi kommer att göra om röken till nästa gång. Lite fler toaletter igen. Innan live. Framförallt mer toapapper bara. Mm. Det är ett problem som alla live har, tror jag. Det är ett säkert ett problem som alla live har. Men man kan inte nöja sig med det. Nej, man kan inte nöja sig med det. Vi kan få det väldigt eget. Vi har en till fråga här bakom. Ja. Hur tänker ni med alltså, deltagarantal och liksom uppskalningen? Om ni började vid 200 och nu är på 700, liksom, finns det kapacitet att bli 900 nästa gång? Eller är det liksom, är 700 ett bekvämt tak? Alltså, hur stort kan ni få det? Det beror på hur stort vill ni ha det? Ja, alltså, vi vill ju gärna ha det så stort som möjligt, men det finns begränsningar på, liksom, på själva området. Och vi försöker ju liksom att när vi skalar upp antalet deltagare så måste vi också skala upp vårt eget arbete. Vi måste bli fler arrangörer, vi måste bli fler funktionärer. Och området måste liksom hålla för det. Vår bedömning är ju att just nu så funkar det väldigt bra för ungefär 700 deltagare. Det kan vara möjligt att vi kan få in fler deltagare. Men
vi måste också kunna liksom växa organiskt på något vis, liksom in i det här för att kunna få in flera. Så egentligen så finns det inget bra svar på hur liksom många deltagare vi skulle kunna vara, men som det är idag så har vi kapacitet att hantera cirka 700 deltagare. Följdfråga, jag tänkte på det då. Det var ju lite kaos med anmälningen. De flesta blev det jag som ändå fick plats. Men och det var några som tyckte att de inte fick plats. Vet, alltså, procentuellt var det många som inte kunde komma med, eller var det liksom ett 20-tal, eller var det liksom 300 som stod och väntade och stampade på en reservlista? Alltså, har du någon känsla för? Jag tror inte, om jag har någon data på hur mycket det var på reservlistan egentligen. Alltså, vi hade en mapp i mejlkorgen på typ reservmejl som, när det var som mest, var typ 85 stycken mejler. Så något sånt. Men vi vet att det är många som inte hör av sig, för att det är redan för sent. Jo, det är det att fråga. Ja, det har gått upp i effekt istället. Tack. Men vi brukar se som att de flesta kommer in för det senare, så länge man lägger sig på reservlistan och svara på e-post, så brukar det gå att läsa reservdelslistan. Reservlistan. Men en begränsad faktor är väl också boplats någonstans? Ja, det är boplatserna. Att vi har bara så många container och utrymmen som vi tänker att man kan bo i. Vi vill helst inte att folk ska bo inne på hemska och kalla och källarvåningar som är halvfyllda med vatten och liknande. Och så upplever jag att det finns något egenvärde i att ödemarken ska vara lite öde. Det blir knepigt med ödemarken är någon slags Roskilde-tältkalas. Coolt i sig. Men då är vi på en festival istället. Inte en dålig idé. Undrar lite hur ni tänker med medics, för det har ändå utvecklats lite också. Tvåan var mitt första år, och då var det ganska liksom begränsat med vem som var medic som man fick ansöka om vad det, och det fanns liksom att det var lite slagsmål om att få med dem ut raider och sånt. Förra året så var det liksom varje person var en medic. Alla var medic. Det behövde aldrig gå sönder. Det var lugnt. Det var alltid någon där som bara och så fixat. Vilket gjorde lite sjukhusspelet. Är det en fråga om personligt intresse? Alltså? Nej, men hur ni spelmekanik. Jo, men spelmekanik. Hur tyckte ni? Kände ni att det är en fördel för livet i stort? För liksom The Hive Mind att ha den typen av medics som det ändå var förra året. Kände ni att det liksom funkar bra? När man var ute i fält var ni var nöjda med det? För man blev ihoplappad. Det ska man ju bli, men... Det här är lite om att vi vill inte riktigt bestämma vad folk får spela. Vill någon spela medic så får de spela medic. Det handlar nog mer att göra med hur mycket så här medstar vi har i omlopp. Väldigt många. Precis, för att förklara för ni som inte har varit på blodsband. På blodsband så är den vanliga helningsregeln att om du blir skjuten, då är du ute. Och då måste du gå tillbaka till ditt läger eller till en bar och sitta där och spela något annat i en halvtimme. Du kan också bli snabbt helad i fält om någon har en liten medbot. Det är en liten lysstav som bryter och förbinder fast på dig. Då blir det helad 30 sekunder. Så att det är nog tillgången på de här medstavarna som kanske var för hög sist. Snarare än att vi hade för många personer som var medic. Vi skulle också kunna centralisera dem på bara medics och inte utom till vanliga medics. Ja, jag tror att vi skulle gjort det, men vi kanske inte gjorde det. För bra logistik på med stavar och rök och för dålig på tåpapper. Det kan också finnas en poäng med att höja kraven lite på med, liksom att alla måste ha med en sjukvårdsväska, de måste ha med förband, de måste kunna göra en scen av det, inte bara snabbt vila. Så att finns, där... Det finns sådana krav, det är bara det att ibland är det förstås. Det är vårt, vi borde ha skrivit det bättre och genomfört. Vi tar på oss allt ansvar. Det här med drickande och att folk studsar upp igen, det är ju i mitt tycke ganska komplicerade KP-regelsystem som kastar på 700 personer. Har ni det inför nästa omgång? Alltså, vi gjorde en, vad vi hoppades var en förenkling av KP-systemet på det här livet. Vi hade en enkät efter det. Generella intrycket var att det nya systemet var mycket enklare än det gamla systemet. Så vi tänker nog behålla det. Du säger ju inte att det är ett perfekt system. Du säger bara att det kanske är bättre än det gamla. Och att vi kanske borde, vi har inte uppfunnit allt perfekt. Men det som är kontinuitet också. Fanta folk efterhand. Ja, men det är samma som förra.
Men vi kan ju också leda lite till att det här, för att det var svårare att faktiskt bli utskjuten i, alltså, eller bli skadad, för att man hade mer träffar. Och då kan det också verka som att folk springer ut väldigt länge även om det är fightas. Det är inte nödvändigtvis att det är för mycket medic liksom. Och det är en ständig balans att vi vill ju ha den här liksom läskiga omgivningen där man alltid riskerar att dö eller råka döda någon ute i ödemarken. Men att samtidigt också folk kanske inte råka. It just happens. Men jag vill, vi håller på att titta på att de inför möjliga nya arrangemang. Jag är nyfiken på community management. Back in the day så sa man don't feed the trolls. Ni verkar göra precis tvärtom. Hur fungerar det? Det beror på, alltså, om folk är faktiska trolls så åker de ut. Då är det, låt bandhammaren sköta snacket. Jag upplever att det fungerar ganska bra med de vi faktiskt aktivt pratar med. Det är inte alla som är förstående när vi säger hej, du skrev det här, det är tolkat på det här sättet av jättemånga människor. Och jag också, har du tänkt på dig själv, vill du skriva om och skriva rätt? Och där kan man stöta på patrull. Mm. Och då märker man att här är det inte värt att ta en diskussion för att de personen direkt går i försvarställning och anklagar oss för att vara någon slags... PK-maffia. Eller liknande. Lite allt möjligt. Okvädning som man får slänga på sig. Då är man såhär, okej, okay, men då är det inte värt att försöka. Ut med dem. Och sen kan vi förtydliga att den här diskussionen tar vi P. Vi märker att folk är mycket mer receptiva när man tar det. När man inte behöver försvara sig publikt inför en massa andra människor. Så att vi försöker helt enkelt uppmuntra ett bättre beteende. Ibland märker vi att det inte går. Vi har sagt att vi är alla deltagares föräldrar. Men vi pallar inte uppfostra dem från grunden. Svara folk i PM. Ja. Även om ni inte är deras vän på Facebook. Det gör de fett. Och i de flesta fallen så tar de det väldigt bra. Brukar sluta med att folk går in och tar bort sin post och skriver en ursäkt och säger sorry, jag förstår att jag gjorde ett övertramp. Jag är ledsen för att jag bla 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 bla. Ibland märker man ganska snabbt att den här människan kommer inte ge sig. Den kommer bara fortsätta vara ett avsnitt. Bara... Yes. Hur jobbar ni för att ni som arv ska ha liksom ett hållbart hålla ihop? Alltså hållbart engagemang liksom. Och ni har ganska stort. Jag vet inte. Det är tillbaka till rädslan. Vi är alla livrädda för krig. Vi sammankallar oss lite. Och dyker vi upp. Jag vet inte, alltså, så här, vi... Det är väldigt närvarande. Det är väldigt prata om det här kring i rummet. Ja, kan ta. Jag tänker att det handlar mycket om att vi också gör ansträngningar till att umgås och ses även när vi inte arrangerar live. Att vi är någonstans... Eller jag hamnade här för att jag kände er. Och bara, ja, alltså... så här, vet, klättrat i hierarkin. Alltså, arrangörsgruppen är ju en samling kamrater från början, så... Vi har ju känt varandra jättelänge, så det, vi funkar väl bra tillsammans helt enkelt, vilket gör att... Annars vet jag inte riktigt. Vi kanske bara är galna. Jag önskar att vi hade ett bra svar på den frågan, men jag tror bara att det är för att vi försöker också promota att umgås utanför själva arrangörsgrejen och då sätter liksom stopp och prata inte om det här livet. Nu ska vi äta brunch tillsammans. Jag tror vi kan ha lite tur också med vår interna kemi, hur vad funkar. Vi är förutsägbara. Vi har byggt en code of conduct som också är självklart. Vi är trygga med varandra. Mm. Och vi accepterar de roller också som vi har liksom inom arrangörsgruppen. Med de sakerna som vi pysslar med också. Att det är väl en av de sakerna som har funkat bra. Att de sakerna som vi inom arrangörsgruppen vill hålla på med när vi arrangerar blodsband är lite olika saker också. Så det är en grej som gör att det funkar väldigt bra. Ingen blandar sig i bajsande och funktionärer, utan jag tar hand om det. Hur mycket liksom, vilka kärnområden är det som, inte så här, jag vet inte vad man kan säga, alla arrangörer, men om ni är liksom, ett bredare gäng av arrangörer, eller om det finns en kärntrupp, alltså någonstans där, vad är det ni bestämmer då tillsammans? Jag tror att det är superbra att ha tydliga roller, men vad... Alltså det... För det finns inte en som är så här, jag är huvud, det är jag som punkt bestämmer. Nej, Adam. Nej, vi är faktiskt en platt organisation. Vi har inte någon som har liksom huvudarrangörshatten på. Utan att vad vi gör istället, vi försöker ha en demokratisk process om saker som är stora. Och är det saker som är små som någon har jobbat på, då kör vi enligt modellen att vi litar på varandra. Att det blir bra. Att den som har tagit på sig att styra upp en viss del av arrangemanget kommer att göra det. Och om den arrangören
stöter på någon form av problem och patrull kommer och säger det, och att man behöver hjälp. Och den biten fungerar jättebra också. Så det är som att, men det är som samma sak som gentemot deltagare. Rak kommunikation och tydlighet. Och det gäller även inom arbetsgrupper också. Och då får man saker att funka. Mm. Sen så skulle vi nog alla hålla med om att KIA är lite informellt huvudarrangör. För att det är oftast... Det är bara för att jag skriver att texten bestämmer allting. Och har ett magiskt minne. Jag kommer ihåg allting. Även eftersom du sitter på Facebook-profilen som heter Blodsband Reloaded. Men att det inte är riktigt person. Tittar du på Tron? Inga frågor. Yes, många har ju hjärtefrågan toaletter. Mm. Och de har ju blivit bättre. Ja. Det har ju liksom stigit i antal och placering och liksom, utsmyckning. Gud vad skönt att inte behöva gå och administrera och det tar 10 minuter att gå upp och 10 minuter att gå ner och stå i kö i 20. Men lite handhygien och den typen av, är det någonting ni funderar på utveckling av? För just nu är det inte så bra. Det är lite falsk trygghet med bara, men jag tar lite desinfektions... Ja. Yes, vi hade idéer som skulle ha genomförts nu för livet och som kanske kommer att genomföra för livet och plockar ut stora vattenpuckar så att man kan faktiskt tvätta händerna vid toaletterna. Mm. Men det är en sån grej som stöter på logistikproblem framförallt med området. Mm. Men det är någonting som vi konstant jobbar emot i vår egen utvärdering också kring för då liksom logistiken kring att vara deltagare. Mm. Det ska liksom inte vara superknepigt och det ska inte kräva att man går off för att göra massa grejer, men det kan man kunna göra in. Så att... jag ska inte lova någonting, för vi ska underpromise and overdeliver, men kanske vatten. Vem vet? Ambitionen är där. Ambitionen är vatten. Skitbra. Ambitionen är vatten. Så att man kan skita bra, precis. Så man kan tvätta händerna med tvål så att man faktiskt inte sprider de hemska bakterierna. Bajs. Jag undrar över förhållandet mellan er och ni har tappat namnet på områdesägarna. Vatten. Precis. Mm. Liksom, finns det något logistiskt, alltså så här, kan ni bestämma, det skulle jag ha en liten container här, eller gör de allting sånt, och hur är det för honom? Ja, alltså Batali, de frågar oss faktiskt ibland om det är några sådana saker som vi vill att de ska göra, och ja, det finns saker som vi vill att de jättegärna ska göra, men då kommer jag till frågan, men då kommer det också kosta livet pengar, vilket då egentligen är, ja, deltagarnas pengar från början och saker som inte vi har planering för. Så att de vill, men vi har inte begärt någonting. Det är ungefär så man skulle kunna säga. Och sen har de inte jättemycket resurser och tid att göra saker själva heller. Men de har börjat flytta på sig ur vägen för oss när vi vill fixa någonting på området, som till exempel den här fightpitten. Mm. De det är bara hemskt här. Kan vi lägga ett sand och grejer? De bara, ja, det kan ni väl. Det tog 3 arrangemang att få ett ja, det kan ni väl. Först var det nej, men det ska vi inte göra. Eller kan ni inte ha det här materialet istället? Och sen så sa de att vi gör det emellan. Det är en prekär och konstig situation oftast. Men vi har en känsla och att vi har byggt upp ett förtroende med dem nu över tid. Förutsägbarhet. Ja, vi har visat vara förutsägbara. Vi dyker upp till live. Det blir live. De får pengar av oss för att det blir live. Så eldar vi inte upp någonting? Ja, kanske. Eller? Eller inte upp live. Ingenting som inte planerat att det skulle eldas upp. Och vi kan passa på att klämma in ett generellt tips här. Det handlar om att prata med områdesägare. Och det är att se till att ha skriftliga överenskommelser. Yes! Get that shit in ink! För att precis, för att människors minnen är kassa. De är skitkassa, men mycket kassa än man tror. Så att muntliga överenskommelser funkar inte, för att ni kommer ha helt olika idéer om vad ni har kommit överens om. Så att skriftliga överenskommelser, jättebra. Ni måste ha det. Annars så kommer de bli ledsen. Just, är det en fråga där bak? Ja, får man fråga vad ni betalar för området? Skitmycket. Ja. Jättemycket pengar. Jösses vad mycket pengar vi betalar. Vi betalar hälften av alla deltagare. Vilket blir ganska mycket pengar. Är det en satt summa eller är det det som är dealen? Det är det som är dealen. Wow. Jävlar, alltså, med oavsett. Ja! Så ni kanske ska gå ner till 100 deltagare? 100 deltagare, 2 kronor per person. I kontraktet så står också ungefär hur många deltagare vi ska sikta på. Mm. Och ungefär vilken avgift vi tar. Så det är också styrt av kontrakt. Men det är också ungefär. Så vi har liv och att misslyckas. Ja. Under promise, over deliver. Till dem också. Alla att...
går ekonomin bra för? Alltså det är väldigt mycket pengar i rullning, men har ni tak på det så att, att det går runt, eller står ni liksom på ruinens brant varje år? Eller? Åter till det där med fruktan. För när man skriver sin budget så är det bra att utgå från vad är den dyraste grejen av det vi behöver. Vi räknar ju på det då. Och sen ska man alltid ha en buffert. Det första vi lägger i budgeten är 10% av alla intäkter ska hamna i en buffert. Så när någonting går åt helvete, när typ en arrangörsbil bromsar, går sönder eller brinner upp, så ska det finnas en hög med pengar som man kan ösa på det här problemet tills det löser sig. Ja. Så det är också ett bra generellt tips. Ha alltid en ordentlig buffert. Ni hör att vi nationalekonomer öser pengar. Planera för sämsta möjliga scenario. Jag har en passionerad relation till anmälningssystem som kraschar på roliga sätt när de absolut inte borde. Och det gjorde ert. Och det var ju kul. Det var en intressant och ny upplevelse för alla inblandade. Ja. Vad härligt. Så min fråga är då, har ni någon plan för att det inte ska göra det eller för att det ska göra det på ett ännu coolare sätt? Vi har en plan. Experten är inte här. Ja, men han har någon sorts plan. Ja, det är Tom som sköter de bitarna. Men eftersom att anledningen till att det blev en krasch förra gången var ju att vi blev hackade. Vi blev dedosade, så jag vet inte riktigt om det känns kanske smutsigt att kalla det för attack egentligen. Men det var ju liksom en avsiktlig attack för att sänka anmälan när den kom ut. Så att då... kunde faktiskt inte förutse att det skulle hända. Vi trodde verkligen inte att någon skulle vara så sur och tråkig där ute. Och så himla trollig. Att det är så här, haha, jag sänker här livets anmälan. Sitter alla fan där om sig liksom. Det är, ja. Ni kan ju lösa det genom att inte ha deltagare och sen också inte ha folk som inte är deltagare. Jag tänker att vi löser med att folk skickar in en skriftlig anmälan i brev. Nej, men det finns planer för att undvika att det händer igen helt enkelt. Det är ungefär så mycket vi kan säga. Men vi vill inte berätta om de här, för att glas in. Ja. Hur mycket tid har vi kvar, Gerd? Vi har 18. En minut. Men ni kan fortsätta ta med folk till och sitta utanför. Mm. Okay. Då tänker jag att vi tar er det. Ja. Tack så hemskt mycket för att ni lyssnade på oss. Vi har varit underbara.